Oh my god! Det där var ju helt sjukt. Först så tänkte jag bara, det här var nog årets sämsta ult alltså. Som för övrigt är en sjukt bra titel. Tjena nu, så välkomna till Teivan spelar. Nu är det så att vi ska kolla in Overwatch. Och jag har hört att man ska dra en like på videon. Om man tycker det är roligt i alla fall. Men, ja, shit. Ja. Hörlursvarning där då. LA introt får få oss att komma in i bra liksom humör här. Vi ska spela lite rankat. Jag har fått min rank. Jag blev master ganska högt. Alltså 3700 TP. Jag förlorade förra matchen som jag också spelade in. Men det blev liksom ingenting. Men man vet ju aldrig liksom. Man vet aldrig. Så jag började klippa mig idag. Och jag odlar skägg. Alltså. Jag vet att det är många som inte har skägg. Man kanske är för ung. Man kanske inte har bra skäggväxt. Man kanske är en tjej. Då har man också skägg. Bara så ni vet. Goats. I might be fucked here. Yep. Nice. Det där var verkligen bren och skär tur. Kan jag säga. Jag måste visst fokusera på lite mer än bara mitt skägg i den här matchen. Alltså, även fast jag inte är så sugen. Jag gillar verkligen att prata om mitt skägg. Även om det är lite... Det behövs liksom... Jag behöver fixa lite på det. Jag behöver liksom göra det jämnt. Inte bara ha bara skägg som hänger där. Come on guys, we can do this. Alltså... Oh my god! Huge! Det där var ju helt sjukt. Först så tänkte jag bara, det här var nog årets sämsta ult alltså. Som för övrigt är en sjukt bra titel. Men det är den, det är nog det ni kollar på just nu alltså. Alltså. No! Vad? Vad? Det här är liksom andra matchen jag spelar competitive på hur länge som helst. Och jag, det känns som att jag äger. Oj. Den jävla Cloud. Hon var på match förra matchen. Hon var skitdryg. Okej, nu ska jag carrya alla mina teammates till en vinst. Can you step out, Ryan, for some energy? Step, step. He's coming, he's coming, he's coming. Dude, how do we not capitalize? Hur? Vi hade, alltså, det var så enkel, enkla kills. Bajsfjong, alltså. Men, jo, man är också, alltså, även om man inte har skägg så är man också, alltså, såklart en fin person, en människa, alltså. Men, det är ju kul med skägg. Alltså, jag har liksom... Heal me, I have 100. Please keep alive. Kom igen! Sorry, a trap. Hur? Lyckas vi liksom inte göra någon skada alls? Orka med! Orka värsta långa matchen. Alltså jag försökte. I tried so hard. Det känns som att mitt ansikte blir större när jag har skägg. Är det någon som kan bekräfta detta? Oh, nice, Cloud. Nice. Oh! Oh, nice.
Hooge picks, alltså jag klantade mig lite, jag skulle precis dra en sköld liksom, men sen så kom det en pil och jag bara nej, jag dog. Jag kommer aldrig ihåg om det är personliga bubblan som har kortare tid eller vem bubblan, för jag tänker liksom aldrig på det, det är bara, man bara gör. Ge mig energi, woo, 80! YOLO! Ryan half? No armor? I'm dead. Sorry, I died. I'm ruined. Okay. Oh, I'm alright. Oh, you're dead. Oh, he's dead. Ooh, Shatter. No, I'm not. Why are we doing nano? We're going to fight. Hello, Anton. Alltså Overwatch är så sjukt kul när det går bra alltså. Det är typ det värsta spelet man kan spela i hela världen när det går dåligt. Så jag vet inte på vilket. Mig. I almost have the graviton. Oh shit. Heal me. God, you stole it! Oh my god. Så klante, han dog. Jag måste in! Hjälp! Nej! Åh, min energi! Oh, I died. Yeah, let's combo. We're not gonna get anything with Doomfist and Grav though, because they have so many shields. They're nano boosted. Yeah. What? They have nano boosted vid though. Yeah, let's go up top and trap them. It's a man now. Okay, we're going main. Jag vill bara låtsas. We're going main, guys. He's all too beat. They're coming down. They probably have Grav. I'm raping Zarya. Alltså jag är så jävla död. Hur fasen överlevde jag? Nej. Alltså jag såg att hon skulle ulta. Jag fattar inte, vad är problem? Nej, vi... Ja, let's swap tanks. Let's go dive tanks. Oh shit, jag måste ha shatter. Han lyssnar ändå inte på mig, men man kan ju låtsas liksom. Hej du, snälla, kan du... Why we have a diva? Yeah, because I swapped tanks, because I... Not good at that. Oh, I got him myself. Run one, oh, I'm dead. Han solo? Eh... Alltså, jag... I mean... Then you have not coming in. Oh, I got him. I'll just get him better back. Ja, jag är så jäkla här och med. Asså. Can we get a Hansa or something we can combo? We can combo. Asså jag lovar, min Zarya nu. I think Sombra. Okay, Sombra better than nothing. Hansa. Let us combo and win, alright? Jag fattar inte varför han ultade. Innan... Alltså, våran Lucio ultade innan, alltså, vi visste att de hade. They call me gay. They call me sexy. I disagree. Ryan, Philip, oh, I'm charging in board. God. Sorry, man, I'm not good at this character. Vad fan? This isn't his account, his main account is actually gold, so that he uses his account for gold. Yeah, I figure. Yeah, you see what I mean, yeah. Heals Goodman has like 10 accounts, so I think. Alltså jag har ju... Bra med... I got good energy now. Oh, I am gold to do it, mate. They got nano boosted, then yeah. Why? Why? Idiot. I don't know why. Idiot. Anna. Oh, 3 people shattered. Alltså jag tror att jag räddade våran Anna.
Försökte bodyblocka där lite. Oh my god. Get in here. Where? Can we just get Symmetra go over the left? Alltså. Oj, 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 oj. Come on, guys. I almost have ult here. Come on, come on. I got grab. You see me, you see me, you see me. Hey, bro. Oh, nej, jag skulle ha ult eller sköldat. Så jag börjar bli lite less. Okay, don't use your ult, Hanzo. Hanzo, idiot. No, okay, nu har vi combo i alla fall. Anna, save your nade, right? Anna, save your nade. Anna. Anna, fuck off. Spara din granna. Nu tappar jag ju hela min mega energinivå som var hög. Anna, you know I'm gonna fight. Ja, fucking stand. Okay, you guys ready? Yes, I'm ready. We gotta get a nade in there, I think. Can you see me? Yeah, I see. Let's go, let's go, let's go. Let's go, I'm starting in. Let's go, Nanami. I'm dead. Jag tror att jag körde upp granatsuget i taket. Oh, I'm dead. Du behöver inte kommentera den, va? Nej. För alla matcher kan man inte vinna. Men man kan vinna den långa matchen om att odla skägg. Nu har vi en pick. Ja, vi har hindor här. Där är hindor. Hindorsborg. Okej, ny strategy, guys. TP'ing offside. Ja, yeah, I'm getting sick of this. Me too, man. Okej, vad ska vi köra? Ska jag place med Widowmaker? Yo, don't worry about it, guys. I got this. Shit, vad snyggt vapen. Wow. Shit, jag har aldrig använt den här. Det är värsta lila snygg grejen. Hey, why are we not have loot? Don't bait us out, you dummy. Let's go. Subscribe! They have basically every ult in the game. Oh my god, he's popping off. He's popping off. Stop right there, bitch! TP, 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 TP. Okay. What? Gick full Super Saiyan mode alltså. Nu har inte jag fokuserat allt. Det är goats. Jag kanske skulle ha tränat på nya torpen. Men min turret. Kan turreten klatscha det? Och Bastion. Come on, you guys got this. Oh my god! You're insane! Woohoo! Okej, Torbjörn, första Torbjörn-playet höll på att bli ett massivt fail, men på något jäkla vänster så klarar vi det. För det var ju typ ingen som sköt. Lucio is coming to point right now. He's on the mega. Jag försöker liksom prick-skitta. Alltså, va? Torbjörn-Bastion-kombon är ju bästa kombon. Men... Vad? Kan jag gå på det? Ja, det kan jag. Åh, herregud. Vilka plays. Lever. Det här är ju helt... Så Lucio on my turret. Så då, G då liksom exploderar. Då exploderar den och gör skada då när den exploderar.
Ja, den går inte ut direkt heller. Det är lite cool down på den. Okej. Okay. Måste komma ihåg att trycka på E också. Och spamma lite. Watch out for a shatter. Oh my god. Alltså, vad händer i den här matchen? Jag fattar ingenting. Shrek power! Okej, okay, nu ska vi bara... Ska vi komma på ett nytt ställe och sätta den. Frågan är, kommer de gå här uppe igen? Ja, se. Okej, det är lite mer balanserat att man inte kan sätta ut den direkt eftersom att den bygger sig själv. Det hade ju varit nästan lite sjukt. I have a molten in a bit. Nu har jag. Jag har hostat lite idag igen. Shit! Pommes frites! Vilken kombo! Oh my god. Ja, nej, det gick inte. Det gick bra i början, sen så gick Torbjörn så där kan man väl säga. Men nu har vi testat nya och jag kommer inte ihåg, vi hade ju någon jättebra titel på den här videon. Jag hoppas att ni har suttit igenom hela och har dragit en liten like och en kommentar och en subscribe och en och ett spridning på Facebook. Shit, de hade varenda ult i spelet alltså. Bajsfjong.